då är det dags att återhämta sig efter en lite tuffare helg. Alltså. Det är inte lätt att festa när man är i den här åldern, trots att man inte är 30 än. Men ja, det tar några timmar att återhämta sig, och nu är man ju lite småtaggad på en ny paddelvecka. Och förutom det så har jag ett rejält skavsår som jag hoppas inte ska hämma min paddel under den här eftermiddagsmatchen. Arbetsdagen är slut. Det återstår en paddelmatch idag. Och sen släpps vloggen klockan 18. Och det ska bli spännande, för det finns en, det kommer ni märka, det är en del häftiga saker som ni kommer få vara med om. Och när den här vloggen sen släpps så har ni redan sett det. Och visst var det fint. Hur som helst, ny vecka, och Simon är taggad som vanligt på det som komma ska. Så hej så länge. Okej, då är det dags att snacka ner dagens match. Och jag har med mig en expertpanel här, Theodor och Noah. Vad har ni gjort idag? Vi har badat på badhuset inne. Okej, ni har badat i badhuset. Och vad har du gjort? Badat. Du har också badat. Var det roligt? Ja. Vet ni vad pappa har gjort? Ja. Vad har pappa gjort? Paddel. Jag har spelat paddel. Och idag mötte jag Sydamerikas stolthet, Enrique och Walter. Det gick bra. Jag spelade bra idag. Och, men vann du? Vänta, vi kommer dit. Vann du, pappa? Vi kommer dit, vänta. Jag spelade bra. Vann du? Ja, första set. Vi vann första set, sen var det lite väl många misstag från vår sida i andra och tredje set innan vi återhämtade oss när matchen egentligen var över och vann fjärde set klart. Men jag spelade bra, mina slag satt där, förutom att när jag väl försökte smasha så satt kanske 4 av 5 i glas tyvärr. Men överlag en bra match, en bra genomkörare, och jag var med om någonting otäckt där mitt knä försvann helt och hållet när jag skulle vrida på mig. Jag föll ihop bara, men det är sånt som händer. Och pojkar, ja. Tror ni att pappa blir paddelproffs? Ja. Tror ni det? Ja. Är jag duktig på paddel? Vem då? Återigen den frågan. Vem vann? Inte jag. Vem vann du? Nej, Sydamerika vann. Men vi är med dig. Nej, han spelade mot mig. Men vann du inte? Nej, pappa. Jag har sagt det 4 gånger nu. Jag förlorade. Ja, det är häftigt. Det är häftigt. Ja, det blir roliga dagar, Jesper. Det blir häftigt. Vad tror du? Ska vi runda av? Vi rundar av och hörs om en vecka igen, och då har vi mycket. Yes, då har jag lyssnat på Paddelmundo. Då är vi på besök hos The Coffee igen, Erikslund Shopping Center, och vi avverkar en fantastisk cappuccino. Det var lite bra avkoppling och lite uppladdning för kvällens match med Christian Wehmann. Vi ses ikväll, och så länge.
Jakob! När spelar vi paddel igen? När vi... Vad spelar vi för spel idag? Popo och pappa. Är det som memory? Ja, det är då memory. Fast det är banden med utdagen. Ja, va? Det här är inte banden. En lotto? Nej, det är Bibi. Det gör jag. Är det roligt då? Nej, mer! Nu har jag inte det. Då laddar vi för kvällens match och som vanligt har jag med mig Pro Brands paddeldryck till mig och Vema. Skål maestro. Bra uppladdning för kvällens match va? Ja. Fan, det här blir bra. Pro Brands. Första för veckan tillsammans. Ja, det skulle bli kul. Det är bra! Nu kör vi! Med att man har det i kroppen, att man ska vara avsikten och klubban, i det här fallet racketen, och göra jobbet, Sofia Arvidsson. Vilket hon gång på gång också gjorde, och det tyder på att... Det är alltså Johan Håkansson som i Padelmundo pratar om Amanda Girdos framfart och prestationer i helgens Eurofinans. Vad jag ska prata om, det är gårdagens prestation med Beman. Det kanske inte var det mest brutala motståndet, men jag tycker ändå vi... Det finns någon kemi mellan mig och Beman på plan som hela tiden blir bättre och bättre. Och mina slag satt fint igår och det är helt galet vad träningen har gett mig, för när det kommer till försvar känns det som att jag är gjord av stål. Och det är ju ett kvitto på att vi har gjort någonting rätt tillsammans med Henke då, coach Henke. Så det känns bra och det känns väldigt bra att möta folk. Och där det visar sig att jag är fasen bra. Och på den vägen hoppas jag att det fortsätter. Då laddar vi för match då. Och på plats på Västerås Padel Arena. Ikväll spelar jag inte med Veman. Utan det är en random match från Facebook. Och här har vi någon spansk tränare på besök. Någon Antonio. Så jag ska studera lite vad han håller på med här med sina klienter. Då är det dags att ladda för kvällens match då. Och i sedvanlig ordning så har jag idag lindat om racket igen. Som jag har nämnt för er så är det ett med X-grip på och ett utan. Jag brukar köra ett set per rack då.
Och känns det riktigt bra med ett av dem så brukar jag fortsätta. Och sen kanske det viktigaste av allt och som har hållit min arm hel. Armbågsskyddet från Rehaboteket. Och Rehaboteket, ni har räddat mitt liv. Så enkelt är det. Och jag har inte ont längre. Och sen, jag har fortsatt ha på mig det här i förebyggande syfte, för det stämmer inte alls i spelet och det går liksom inte över armväcket utan stannar nedanför armbågen. Och sen en viktig detalj i min uppladdning, padeldrycken från ProBrands i samarbete med Mr. Paquito Navarro. Det här är en räddare i nöden när du är trött. Speciellt i dessa tider då det är så extremt att alla vill spela paddel och du inte får tag på en tid, om inte det är en kvällstid. Ta den här, så piggnar du till. Presidenten har ju höjt skatten på alkohol. Det har blivit djupt med tiden. Tidigt var det jättebilligt. Men det är ändå billigare. En drink är 100 spänn. Ja, det är lite spänn. Lite mer spänn. Men maten är extremt billigt. Det är McDonalds, som sagt McDonalds, så vinga company för 16-17. Men Lira har ju tappat ganska mycket. Den är en Lira 1-2. Förut var en Lira 5. Då har jag spelat kvällens match och vad säger man? Det blev oavgjort i tredje set också. Så, totalt oavgjort, men idag är jag besviken på min prestation. För det kändes som att jag aldrig var där, jag var aldrig påkopplad. Det var alldeles för enkla missar och missar jag i normalt sett inte gör. Gjorde jag. Jag lobbade fel. Jag slog i nät. Jag tog fel beslut. Jag var rädd för min overhead. Ja, det var en match jag bara vill glömma så fort som möjligt. Så enkelt är det. Nya tag. Och det är tur att jag har ett fint träningspass med Henke på lördag. Får se om Noah ska följa med också. God kväll. God morgon med... Om de når en semifinal och jag. Ja, tror du inte att Kotsen kommer liksom skakas om lite med tanke på alla... Patrik och Simon, de får mig alltid att avsluta veckan på bästa sätt. Och när man har en sisu där 25-30 minuter till jobbet, då är det en perfekt uppladdning för arbetsdagen. Och det är en fantastisk morgon. Det är soligt. Det är fredag. Helgen är runt hörnet. Och jag har ett fint träningspass imorgon med Henke. Och vi får se vad vi hittar på idag. Det lutar åt att jag måste klippa gräset. Det har regnat massor så gräset har fått sig... gräset har fått lite anabola och... hur jag laddar upp på morgon, det är rätt så givet. Paddeldrycken från ProBrands. Det är grejer det. Nej, så här kan vi inte ha det. Måste klippa gräset. Den här grabben, han är redo för lite jobb. Drygt 500 kvadratmeter avklarade. Lite drygt hälften kvar. Santiago Bernabéu är redo för helgens bollspel med grabbarna. Ni vet att mynta växer som ogräs. Så helgens groggvirke är också räddat. Mynta. Vad har ni gjort idag?
Vad har ni gjort? Jag vann. Men vad har ni gjort? Noah, har ni haft vårruset? Och vad gör man då? Man brinner. Man springer. Vad roligt. Gick det bra? Om ni undrar varför man använder så här mycket paprika, zucchini och lök. Hit kommer blomkål också. Och där kommer peppan i såsen. Så är det grillfest ikväll. Jag har några svägerskor som är lite av fanatiska när det gäller mina vingar. Så ikväll ska 5 kilo vingar, wings, avverkas. Och hemligheten, förkoka dem så slipper du oroa dig för att de inte ska bli färdiga. Middagsdags. Och kommer du ihåg, jag nämnde mina fanatiska svägerskor. Det är de här. De är halvt förälskade. Vi får se om de är lika goda idag. Men... Svärfar sitter här och röker sin turkiska parlament. Och han ser ut som tagen ur en turkisk serie. Och honom känner ni igen. Idag är han inte kocken. Så idag är man nervös. Biträdande. Han är direktören idag. Något i den stilen. Så, och nu skjuter du. Ja, Noah! Ja, Noah, är det kul att vara på fotbollslekis första gången? Stanna bollen nu, stanna bollen. Är det roligt? Ja, men vad bra. Vad har du gjort tidigare? Då har du varit på paddelträning också. Ja. Var det roligt? Nej, men hallå, är du också med? Ja. Mina damer och herrar, välkomna till Solsidan. Massa programs och min kära svåger här ska... Ska vi se, utvärdering. Eller vad heter det? Invärdering? Eller slutvärdering? Någonting. Någonting. Det återstår att se. Och svärfar, han håller på med en utomhusdusch också. Och självklart ska han också ta emot en programs. Vi vill höra sen vad du tycker om smaken. Ja, vi tar det direkt. Är det friskt? Alltså, super. Nu blir du paddelproffs. Ja. Vad får den för betyg? Extraordinär smak. Raspberry, granatäpple. Eller säger man hallongranatäpple, jag vet inte. Men... potensen har inte kickat igång än, så jag har inte kommit så långt i recensionen, men smakmässigt fantastiskt.